Hallå, hjärtligt välkomna ska du vara till ännu ett avsnitt på Skumma Skånska Pågar. Och nu blir det GTA. All right, hjärtligt välkomna till ett sånt här random race. Det blir polska stor av NS. Vi får se hur det här går när vi kör med en random person här. Why?
Ha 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 ha!